Ah, jag får gå på ditt tvärs. Det är bara att du räcker. Så fick du upp benet. Jag tror att det blir tusen hänger i en bryn. Ja, den är tog möjligt, så den tar upp. Så där tar du så det ligger faktiskt mot. Ja. Jag måste vänta tills jag har ett bra läge.